I alla fall brukar jag köpa det där tärnade fläsket. Det är mycket smidigare när man är ute så här i skogen. Men en vass kniv funkar här också bra. Och hur smidigt som helst. Så är det bara faller sönder. Det var mycket fett i den sidan. Ta lite till då. Lämna kniven där. Det är dags här. Blanda runt smeten lite. Och hålla på. Bara vänta på att det blir färdigt. Självklart ska den här kålbullen ätas med egenplockad lingonsylt. Det är lite mörkt ute så här ser den ut. Hej då.